Kyrkbyn Sannerud ligger i Tiveden, som är den sydligaste delen av Laxå kommun i Örebro län, men ligger faktiskt i landskapet Västergötland. Tivedens kyrka ligger fantastiskt vackert vid östra kanten av Västergötlands största sjö, Unden. Tiveden är en bergstrakt, rik på skogar som utgör gränsområden mellan landskapen Västergötland och Närke. Tiveden är känd för sin vackra natur och kallas Sveriges sydligaste vildmark. I det otillgängliga skogsområdet Trolltiven ligger Tivedens nationalpark som är ett uppskattat turistmål tack vare sina orörda skogsområden, intressanta naturformationer och badmöjligheter. I närheten finns sjön Fagertärn som är känd för sina röda näckrosor. Förr i tiden var Tiveden känd som ett tillhåll för stråtrövare, ett område som idag är mer känt som Lilla Norrland. Sannerudsmarken arrangeras av Tivedens utvecklingsgrupp som är en partipolitisk fristående verksamhet och har till sin uppgift att verka för bra lösningar i de många marknära frågor som är angelägna i Tivedsbornas vardag. Marknaden startades av ett gäng entusiaster och premiären hölls lördagen den 30 augusti 1997. Sedan dess har marknaden arrangerats varje år, den sista lördagen i augusti. Drygt 100 knallar bara längtar efter att få plocka upp sina produkter ut med Sannerus bygata och tacka för det när besökarna uppgår till närmare 10 000. Tomorrow, why?
ser ni hur Roger sätter upp på den låga ringhållaren, en stor ring. En ring, då kommer han då, jublar vi, vi hinner inte jubla för att han har den redan uppe. Han har den redan uppe på svärdet. Det var tidernas träff i Sandrud, som träffar vi aldrig sett förut. 2,5 varv tror jag, om jag räknar rätt. Ja, det gjorde jag, ja, bra. Det gäller att smida, smeka dem lite sådär. Kunga Lilja ser glad ut. Det är 3 varv som gäller, Kunga Lilja nu. Ska du vinna det här så är det 3 varv som gäller. Och nu kommer vi vinna, men då ska vi se att träffa i 1, 2. Det var lika många, va? Det var precis lika många. Det där får ni göra om. Det där får ni göra om. Det var precis lika lång sträcka som de snurra. Vi måste ha ett utslag här i lika. Har du Lansen beredd? Johanna är beredd? Publiken beredd? Då lämnar vi nu, för då kommer vi och sätter om biten och se. Titta! Titta vilken kraft! Vilken enorm kraft alltså! Det är den andra Lansen som förstör idag. Då behöver vi nog fast inte åka längre idag, för de har inga vapen kvar snart. Bra jobbat, Johanna! Bra jobbat! Det tog hon. Det var alltså en segerslag som vi fick in där. Så han ger sig. Han ger sig igen. Applåder, den kvinna Lilja Roger Svensson. Öppnar in Johanna Rosenberg. Roger på Karinfo. Johanna på Tarek. Tarek. Shouldn't be afraid. Vi riktar ett stort tack till våra sponsorer som har möjliggjort framtagningen av denna film. Ni som var med på Radio Luxemburgs tid, ni kommer att känna igen den här låten, tror jag. Det var en signaturmelodi till ett program i Radio Luxemburg, heter Teen Scene.